Ciao. Ok. They put the free money in the box. Well, maybe they don't have. Right. That's looking good. Yes. Okay. Hur man kontaktar, hur man får tag på henne. Ja, det kontaktar vi efter en bok. Okej. Det finns inget sätt att ta kontakt med företagsledning på det viset alltså egentligen. Vi kan inte fylla med sådana saker. Nej, men vad var hänvisande till oss att säga? Till vår hemsida. Allting är online. För att det går inte att få tag på, det går inte att liksom e-posta Google på det sättet ju. Det finns kontakter på vår hemsida som man kan sträcka sig på. Ja, men inte för pressfrågor har jag inte sett. Jag kan tyvärr inte dela med någon fråga, utan allting som riktlinjer som vi går efter det är hemsida. Vad hände? Nej, det fanns ingen Anna Wikland där som ville svara på frågor. Ingen Farshad heller då. Och de är inte tillgängliga via telefon och inte via e-post. Och vi får inte komma in och prata med dem här. Så att så tillgängliga var de inte. Om det går bra. Han jobbar för Google, men han vill inte säga något. Han verkade förvarnad på något sätt. Han svarade inte. Hallå, hejsan, Marcus heter jag. Reporter på Nyhetsbladet. Sorry, I don't understand. I'm speaking English, right? I'm working for a Swedish newspaper and I want to ask some questions if it is okay. You can contact someone else for that, thank you. Okay. Hejsan, Marcus heter jag. Hej, reporter på Nya Dagbladet. Okej. Jag tänkte höra lite grann, du som arbetar på Google, om du har hört någonting om den här senaste debatten som har varit nu i medierna om nedstängningen av kanaler och så. Jag vill inte svara på. Varför inte det? Jag är inte anställd på Google. Är du inte anställd? Så, vad tänker du kring debatten som har hänt om du inte anställd så? Du kan ju uttala sig om man inte nu jobbar på Google, men man vill uttala sig då. Det kan inte vara så farligt. Nej. Jobbar du på Google eller? Nej, det gör jag inte. Nej. Jag undrar vad de jobbar om de inte jobbar på Google eller om de går in på Googles kontor. Lite märkligt. Ja, Marcus Andersson, chefredaktör för Nya Dagbladet, ute i fält här vid Googles huvudkontor i centrala Stockholm. Du ringde nyligen växeln och Googles växel sa att kontoret är stängt, men vi står här utanför och ser att det är människor i. Vad är det för kommentarer? Det är väldigt märkligt. Jag hade inte förväntat mig det på en arbetsdag klockan 9 att kontoret skulle vara stängt när man ringer. Jag vet inte vilka dagar, vilka dagar i veckan de jobbar om det är stängt på en fredag klockan 9 liksom. Det är inget litet företag. Men det är ju personer där inne vi har varit inne och exempelvis. Ja, den är ju öppen här när man trycker på knappen. Så att stängt är det inte på kontoret, definitivt inte. Och det kommer ju hela tiden anställda in här. Men de vill inte svara på några frågor överhuvudtaget. Så om de har blivit tillsagda det eller om de har den inställningen själva till media, det vet jag inte. Ska vi se om vi får tag på Anna Wikland. Vi är uppe och knackar på för att se om vi pratar med oss direkt här nu istället. Här är ett av Googles kontor. Våningsplan. Vi provar på den här dörren. Inte in alla.
Vi tackar på om det är någon som vill prata. Okej, det är trapphuset. Nej, han ser till att vi inte får prata med någon. Så länge han står där så får vi inte får prata med någon som jobbar på Google. Tydligen. En Google-väktare alltså? Mm. Men vi provar en annan. Vår andra dörr är en liten utmaning där. Vi ser lite kvar om man har pratat med. Hallå? Jag måste svara på några frågor. Här, vi tar den. Målningen. Tja, hallå. Tjena. Som sagt, in hit kom ni inte. Nej, jag tänkte prata med någon som här ute om det är någon som vill prata med. Okej. Okay. Nej, det. Är det något förbud att prata med anställda eller? Hallå då? Har du tid att svara på någon fråga? Jag har lite frågor till vår anställda om det går bra. Ursäkta, jag har lite tid att svara på någon fråga. Jag tror att de är cyborgs. Det verkar nästan så. Det verkar så illa. Vad säger du? Ja, jag vet inte vad det är. Men jag ska bara se som jobbar här. Tja. Okej. Okay. Har du tid att svara på någon fråga kanske? Ja, då står vi vid Googles huvudkontor i Stockholm här och vi talar med Newsvoice chefredaktör Torbjörn Sassesson. Hallå där. Hej. Är du som publicist, hur ser du på Googles utveckling här i Sverige och hur deras agerande här senaste tiden med nedstängningar av kanaler och sådär? Ja, nedstängningar av kanaler, ja, det är ju katastrof. De borde ha en kommunikation med dem de stänger ner först tycker jag, istället för att bara stänga ner och sen bli otillgängliga. Det är ju väldigt dåligt. Och nu när vi är här på kontoret så vill ingen prata. Alltså, det är klart de måste skicka fram någon. Det är ju ingen som vill prata. Ingen vill svara på en enda fråga. Vad är det för företag? Och det är ett socialt tjänsteföretag. Vad tycker du om reaktionerna vi får från anställda här när vi försöker ställa frågor till dem om hur det är att arbeta på Google? Det verkar som att alla har de följer någon form av protokoll då. Alltså de är tillsagda, de får inte svara på frågor från media. Så det är nog bara det. Vad tänker du om att så stort företag som Google ändå inte går att få kontakt med personligen? Och så, hur tänker du om det, du som publicist och företagare så att säga? Nej, jag tänker att ett sånt här stort företag måste ju ha en yta mot kunderna så att, och media. Det är inte så att de har dåligt med pengar och inte har resurser. De har ju allt de behöver. Hallå, hallå. Nej. Har du tid att svara på någon fråga kanske? Nej. Inte? Nej. Varför inte där då? Det är för att jag ska jobba. Hej, hej. Har du tid att svara på någon fråga? Är ni förbjudna att svara på frågor till journalister eller? Är ni förbjudna att svara på frågor till journalister?
Are you forbidden to speak with the journalists as a Google employee here? Yes, I need special. You need permission. Authority. Yes. Okay. Do you know why it is like this? For privacy use, for sure. I mean, you as an employee, don't you have your right to speak your mind about the company and what you think about it and so on? I have the right, but I would not. You don't want to? No. Why is that? What do you mean? Why don't you want to answer questions or tell what you think about the company? My question is, what do you think about working at Google? I don't have time right now. I don't want to talk about that. Thanks. Okay. Så nu har vi det mer eller mindre bekräftat då från en förstahandskälla att Google förbjuder sina anställda att tala om företaget till journalister. Har du några kommentarer kring det? Ja, det låter jättekonstigt att han måste ha behörighet. Att en anställd inte får uttala sig till media. Det är en sak att säga att man medieutbildar om man har en viss riktlinje eller någonting, hur man ska presentera företaget. Men att man har ett förbud att tala själv direkt till media, det låter jättekonstigt. Frågan är om det är så tillåtet att ha det i Sverige. Det kan man fundera på. Har ni lite sådana som står ut? Jag tror att det finns. Jag kan kolla och se om dem. Ja, det är inte så att ni inte är förbjudna på. Ni får tala med journalister, eller? Vad sa du? Jag kan stänga dörren. Okej. Så ni är inte förbjudna på... Ni får tala med journalister, eller? Vad sa du? Jag kan stänga dörren. Okay. Har du tid att svara på någon fråga, kanske? Fick vi inte tag på idag. Inte någon förkörd heller, kommunikationschef. Så ser Google i Sverige ut 2018. Och vi får ge oss hem.